Varför? Hallå där! Varför du kollar på såna, du spelar såna här skräckspel? Men det gör jag inte! Varför du gör det? Nu ska jag göra en liten sak här du. Så du... Nej! Nej! Gör inte det! Jag kommer fan döda dig! Tack för att ni kollade på den här sketchen. Glöm inte att likea och prenumerera så ses vi. Och förresten, det var bara skämt. Men hejdå!